Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Motortrend. Och Grästalens däckservice i Karlstad. Kalendustad, du som håller den här barmarksträningen här. De här 2 månaderna, 8-9 veckor, vad säger du? Äntligen, säger jag. Jag ska få utöva mitt yrke. Det här tycker jag är roligast. Hockey är roligt, men det är min grej. Så att jag ser fram emot att köra nu. Och betydligt längre än i fjol. Det är ju det som är den stora skillnaden. Så att det ska bli roligt. Berätta om det här testbatteriet som du drar igenom idag. Explosivitet och snabbhet är det vi testar av först. När de är som piggast, om man ska säga så. Så vi hoppar i en mängd olika sätt och sen sprintar vi. Och jag vill ju veta hur snabb och explosiv man är. Det är ju ändå någonting som är väldigt synonymt med ishockey. Hockeyn går allt fortare, så jag behöver ju mäta det. Det ger mig testresultat att utgå ifrån som kan utvärderas och sen användas både under sommaren och efter sommaren för att se vilken utveckling och vilken förväntad utveckling jag kan ha på spelarna. För det här du gör nu, det kommer du att upprepa här senare längre fram. Ja, vissa av de här grejerna gör vi varannan, var tredje vecka ungefär. Medans hela batteriet görs innan sommarledigheten eller egenträningen. Och sedan då efter sommarledigheten. Den är ju viktig, du har lite examen på det. Så funkar det, så att då ska man ju se till att det har blivit bättre, såklart. Ja, färdigt i mitten av maj förra året, så går det kanske en vecka och... Ja, det var inte så gott om tid. Förändrar du då när du får lite längre tid den här gången? Jag förändrar massor. I fjol var det väldigt pang på rödbetan med högintensiv träning från dag 1 och stenhård träning i 4-5 veckor någonstans. I år givetvis mycket hård, tuff träning, men desto fler timmar att jobba med. Man behöver tid och timmar för att skapa fysiologiska förändringar i kroppen. Och det har jag i år, och det gör det väldigt mer angenämt och att kunna förvänta sig större utveckling på vissa. De killarna har varit här, de vet ungefär vad de behöver, och så kommer några nya. Du anpassar, individanpassar en del då? Så gott det går, absolut. Har samtal med varje spelare, tittar på testresultat, tittar på potentiell utveckling och lyssnar på vad de tycker och tänker själva givetvis för att bli bättre ishockeyspelare. Så jobbar jag, och jag kommer att kunna styra om till viss del individuellt på några delar. Jag brukar göra olika grupper, alltså kanske någon grupp som behöver förbättra sin pumpkapacitet. Någon behöver få större muskler och en tredje behöver bli explosivare. Så då har jag sådana grupper att jobba med. Mm, och med mycket skador under vintern. Är det någonting som ni väger in i det här också på vissa sätt? Ja, absolut. Vi har ju tittat på alla potentiella orsaker till det där, och det är inte så att vi har svaret på frågan, för det är ett klurigt svar kan jag tänka mig, men vi har väl gjort någon småjustering om vad vi eventuellt kan minimera den risken ett steg till då. Så det kommer vi att ta tag i, ja. Säsongen börjar med lite barmark. Ja, det är kul att dra igång igen. Så att vi har slickat såren här, utvärderat säsongen och fått lite ledigt också, spelarna framför allt. Så att nu får vi ordentlig sommar, och med tanke på hur det var i fjol så behöver vi det, tror jag. När säsongen så slutar, släpper du hockeyn helt någon vecka, eller hur gör du? Men några dagar så där kanske, försöker direkt efter säsongen, men sen har vi ju liksom jobb att göra med
samtal med spelare och utvärdera säsongen som har varit och blicka framåt för sommar och issäsong igen. Så att det finns att göra ändå, så att, men lite såklart försöker man släppa det. Det är lite tungt för dem med stort färgsta hjärta att sitta och titta på semifinaler och finaler. Där. Ja, så är det ju. Jag måste ju säga att jag har sett inte jättemycket, så att man är besviken och det är lite jobbigt att se det, och vi kände väl att vi kunde utmana de lagen som är kvar också, så att ja, det blir lite hockey men inte så mycket. Mycket planering här nu då framöver, och när går ni på is? Ja, men någon gång sista dagarna i juli eller första dagarna i augusti där. Jag skulle göra lite tester och så där när de kommer tillbaka från ledigheten, så att det början på augusti skulle jag isa. Jonathan Andersson, nyförvärv här i Färjestad BK. Hur har det varit att komma till Karlstad? Nej, men riktigt kul att vara här och få träffa alla i laget igen, så det är kul. Ni började ta oss kontakter under vintern? Ja, men det var väl där i februari, mars, slutet av februari, början av mars där, så det var kul att det blev klart. Vad är det för typ av spelare? Tvåvägsback skulle jag säga, med en bra skridskåkning. Du har varit i Luleå då, med i den här finalen som var där förra året här, och nu ska du spela i Färjestad istället? Ja, men det ska bli riktigt kul då. Det är riktigt bra tryck här också. Det var sjukt tryck förra året i finalen. Och även i år under säsongen, så det ska bara bli kul. En målvakt är klar, Tomkins. Ja, spännande tider. Vi är såklart glada för Dennis skulle att han får möjligheten att vara borta i Nordamerika. Och det är ju någonting vi har vetat om hela tiden. Så att, bara glada för hans skull. Mm, hur tänker man här nu då när man ska in en kille på sidan av Tomkins då? Men jag tror att man följer samma process som med allting annat, att du sitter och plöjer matcher och har kontakter med spelare, kontakter med alla möjliga referenser du kan tänka dig för att hitta rätt. Det gäller att hitta en bra parhäst, och vi vill ha ett bra målvaktspar, så att det är mycket jobb som ligger bakom det, men tidsnog så kommer det också ordna sig. Men det här med att känna att man har en etta och sen som jagar, det måste ju vara optimalt. Det hade tidigare lite för jämna målvakter, som man tycker. Nej, jag tycker du har helt fel faktiskt. Sett till hur hockeyn utvecklar sig, och när man tittar på hur lag både i Nordamerika har börjat matcha sina spelare, och framförallt också trenderna som vi ser i SHL, så kan du inte gå in i en säsong med en uttalad detta. Djurgården spelar en final just nu och är inne på fyra målvakter i sitt slutspel, så att det gäller att se till att bunkra upp med så mycket talang som du bara kan. Under en säsong så kommer det visa sig vem det är som förtjänar med matcher, men jag tycker inte att man ska prata om en uttalad detta, absolut inte. Inte ens en bit in i, med två veckor kvar till slutspel till exempel? Absolut inte, och det har att göra med att det finns otaliga exempel på när du kliver in i ett slutspel, en målvakt som startar ett slutspel som inte slutför ett slutspel. Så att jag tycker inte att man ska prata i de termerna, utan försöka bygga två stycken starka, och sen så kommer man ge någon ett förtroende och se var det tar vägen. Spännande veckor och månader. Ja, verkligen. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Motortrend. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.